Ska vi börja med att köra igenom dragskottet? Eller ska vi göra så här? Istället för att gå, visa dem. Visa dem. Ja, vi visar dem. Så går vi igenom dem. Såg ni hur Jens gjorde med det benet? Hur gjorde Jens då? När man trampar in så här så tar man höjdbenet först. Och... shit, vilka skott va? Ja, missade jag. Testa det någon gång till så ska vi se här. Men ser nu inte bara titta på att Jens gjorde det. Ser nu att han sätter fram i benet när han skjuter. Och vad är det du nyttjar? Nyttjar du jättemycket armar eller vad är det du nyttjar när du skjuter? Nej, det är väl mest bålen och sen är det halvbenet. Det är mest bålen, det är den här. Mage och det. Här ska man vara stark. För att du för hela kroppen åker upp. Om vi gör så här. Vad är det du sitter på Jens? Om du ska... Vi ska ta reda på allt någonstans. Ja. Det är för svårt, eller är det bra? Nej. Jag skjuter henne handen. Men hur är det egentligen när du sitter så? Är det mycket handled som är med i tiden då? Eller är det mycket... Ja, det är väl egentligen. Ja. Det är väl det som ger det sista. Ja. När man släpper bollen och så vidare. Men det gäller att ha blicken på också. Att man tittar på det man sitter. Hör ni det? Titta på bollen, utan titta på det du ska skjuta på. Testa en gång till här så vi ser. Ska jag få ner den sista? Får ni den sista?